Frågan löd, hur ser startsträckan ut att komma igång med att systematiskt arbeta med sina ambassadörer? Ja, alltså ambassadörsstrategi är ju en långsiktig strategi. Ett bolag måste hela tiden väga det kortsiktiga perspektivet mot det långsiktiga perspektivet. Och det kortsiktiga, det är ju här och nu, att alltså någonstans mat på bordet, intäkterna måste komma. Ett ambassadörsarbete är ju ett längre arbete. Du kommer ju inte kunna säga att du är ambassadör, så nu ska du börja rekommendera och så kommer det in. Utan det här händer ju med tid. Och det är en process som måste itereras över tid. Men någonstans mellan, jag skulle säga, 6-8 månader och ja, 1,5 år. Det är där man måste räkna med. Så det är ju en snöboll man sätter igång. Men när den snöbollen sen börjar rulla, då får det fantastisk effekt. Och det här ser vi väldigt mycket återkommande. Så det gäller att man har det här inte som ett, bara som ett projekt, utan du måste ha det som en process. Du måste ha en del av en tillväxtstrategi och man måste se det på den horisonten. Då får man det att funka. Blir man för kortsiktig, vilket alla bolag återigen måste vara, då är det väldigt svårt att få igång och du måste få ett ägande. Det är väl där som man någonstans är svar på den. Om jag tolkar det rätt då, Alexander, så är det är ett maraton och inte en sprint. Så uthållighet, lite stamina och fokus är viktigt på frågan.